Peter Gerhardsson står inför ett möte med Malmö FF nere i Malmö, och då går dina tankar, hur då? Ja, vi har haft ett ganska långt uppehåll. Vi är inte vana vid att vara lediga, men att inte ha matchat på ett tag. Då, så att, men för oss har det varit välbehövligt. Vi har haft en bra träningsvecka och riktigt sugna nu på att spela, och det tycker jag det märks. Så att, det ska bli skönt och kul och allt möjligt. Och vi vet vad du kommer säga, varje match är en ny match. Men om vi ändå blickar lite i backspegeln, just Malmö FF har bjudit på fina matcher och fina resultat. Är det något speciellt med Malmö FF som gör att det passar gulsvart? Nej, jag tror inte på dem, utan de har lite nya spelare nu. Förra året när vi spelade där nere så Rosenberg var inte med, och de hade inte de här norrmännen. Så att de har kanske en bättre offensiv i år än vad de hade förra året. Så att det är nya förutsättningar. Så att jag hade den matchen varit intressant så att titta på. Jag har inte ägnat en sekund åt den kanske, utan mer kollat på vad Malmö har presterat nu här under våren. Och hur vi har agerat, och så försöka få ihop någonting som är riktigt bra så vi kan slå dem ännu en gång. Du nämner Rosenberg som naturligtvis ett av deras stora hot. Han mött sin gamla lagkompis Diego Lugano. Vad tror du om mötet dem emellan? Ja, det är alltid intressant så där. De känner ju säkert varandra och stött på varandra på träning och allting. Så, där. Så att det får vi se vem som har fördel av det. Det vet jag inte. Det kan man väl se efteråt sen, vem som vann matchen i matchen. Men det blir en härlig fight.